Hej, Sonja Aldén här. Den 16 oktober släpper jag mitt nya album I andlighetens rum. Och på det har jag spelat in bland annat Tiggar från Lossa, Blott en dag och I den stora sorgens famn. Samma dag så kommer jag också hålla en releasekonsert i Erik Eriksson-hallen, det vill säga för detta Skeppsholmskyrkan. Och mer information kring det kan du hitta här intill den här videon. Jag skulle bli jätteglad om jag fick se dig där, så varmt välkommen. Och en bettlare ovägen.